I spelet når inte hela vägen fram. Där inne fanns annars Tanaka. Dahlström istället med ett skott. Och det är ett riktigt pangmål från Sebastian Dahlström. Och HJK reducerar här på Tele 2. Skön start på den andra halvleken såklart för HJK. Bollen nickas undan här, men bara till Dahlström som kan vända upp och prickskjuta via ribban. Och in bakom Langer. Vackert mål från Sebastian Dahlström.